Jag har lärt mig att vi verkligen älskar våra hem här i Sverige. De betyder väldigt, väldigt mycket för oss. Eh, och att vi lägger ner väldigt mycket tank, verksamhet och själ och tid och att vi verkligen vill liksom göra det bästa av, av de hemmen vi har. Men jag har också lärt mig att eh, det går faktiskt inte att fuska. <laughs> Ann Söderlund är aktuell i ett nytt inredningsprogram där hon åker till olika familjer som vill förändra sina hem. Men hon tar också reda på varför vi bor som vi gör. I första programmet får vi följa med till Anns sommarhus på Gotland där hon ska renovera sitt kök. Och Det är färg, färg, färg som gäller. Jag och Mattias, då, min man vi har lite olika åsikter om färger. och sådär. Uh -huh. Han vill att vi ska ligga lågt. Vi, han är lite mer uh -huh. uh -huh. uh -huh. Ja, och Jag har varit med på det, men nu kuppar jag honom. Ja, uh -huh. <laughs> precis. Jag tänkte att jag skulle vara lite mer nordiskt sval, men det går ju inte. Men Jag kan inte. Men frågan är då om hon har det lika färgglatt i sin lägenhet hemma i Stockholm. Jag har nog mer färg på landet, och ändå har jag dämpat mig där. Men jag tycker att på en gammal gård som jag har på Gotland där kan man nästan ställa in vad som helst för att huset har så stark karaktär. I en sån här sekelskiftesvåning i stan så blir det... som att sakerna sticker ut lite mer. Så Här har jag faktiskt hållit mig till lite mer dämpade färger. Men det är mycket tapeter. för sig sovrummet knallrosa. Men Det är ganska mycket gröna toner. Lite så här art deco. Följer lite lägenheten känsla. Så att det är inget, inget färgsprakande crescendo här hemma, det kan jag faktiskt inte påstå. Ann Söderlund väntar just nu sitt femte barn och håller därför på att göra ett extra rum i lägenheten. Och hon är inte ensam. Enligt en undersökning som gjordes till programmet så svarar en av sex villaägare att de ständigt har ett renoveringsprojekt på gång. Jag tror att det handlar om flera olika faktorer. Dels så tillbringar vi väldigt mycket tid hemma under vinterhalvåret för att det finns inte så mycket att göra. Det är mörkt och kallt och grått. Dels så betalar vi liksom fantasisummor för våra hem, särskilt i storstäderna. Och om man då har lagt ner 8 liksom miljoner på en 3,5-rumslägenhet, ja men då måste man ju utnyttja den. Det är liksom den största personliga liksom utgiften och investeringen som många svenskar gör. Och det är lite så här, då blir det lite som en baby.